Låt oss diskutera ämnet kvinnors rättigheter i islam. Enligt Oxfordordboken är kvinnors rättigheter lagliga, ekonomiska och sociala rättigheter lika med mäns. Innan vi undersöker kvinnors rättigheter i islam måste vi lägga bort de moderna kategoriska uttalandena om hur ett liv ska ledas av kvinnorna. Du måste kontrollera ditt intellekt innan du tror på vad andra säger. För många gånger kan vårt sinne gå vilse. Eftersom det fanns en tid då stora forskare vid den tiden trodde att månens ljus är sitt eget ljus. Men nu vet vi att månens ljus är det reflekterade ljuset från solen. På samma sätt, om du drar din slutsats av hur media för det mesta skildrar kvinnors rätt i islam. Det finns en möjlighet att du kan känna att kvinnors rätt i islam är underkastade. Idag är 20-25% av världens befolkning muslimer. Vissa muslimska samhällen ligger nära islams läror, medan vissa muslimska samhällen är långt ifrån islams läror. Så om en person vill bedöma kvinnors rättigheter i islam, de borde inte bedöma det genom att titta på vad muslimer gör eller vad det muslimska samhället gör. De borde bedöma det utifrån de autentiska källorna till islam. De autentiska källorna till islam är Koranen och den autentiska haditen. Koranen är den sista uppenbarelsen av Gud. Den autentiska haditen är lärorna från islams sista budbärare profeten Muhammad. Nu kommer vi att undersöka kvinnors rätt i islam baserat på ovan nämnda autentiska källor. Jag har i stort sett delat in ämnet kvinnors rättigheter i islam i 6 kategorier. 1. Kvinnors andliga rättigheter i islam. 2. Kvinnors ekonomiska rättigheter i islam. 3. Kvinnors sociala rättigheter i islam. 4. Kvinnors utbildningsrättigheter i islam. 5. Kvinnors juridiska rättigheter i islam, och 6. Kvinnors politiska rättigheter i islam. Det finns flera verser i Koranen och i de autentiska haditerna för att förklara dessa kategorier i detalj. Men för att göra det lätt att förstå ska jag försöka förklara varje kategori med bara en eller flera verser. Först kommer vi att undersöka kvinnornas andliga rättigheter i islam. Paradiset är endast avsett för män är en vanlig missuppfattning bland islam för icke-muslimer. Denna missuppfattning kan lätt klargöras med Koranens verser. Sura Nisa kapitel nummer 4 vers nummer 124 säger: Om en man eller kvinna har tro och gör goda gärningar, de kommer säkert att komma in i himlen och inget orätt ska göras mot dem. Genom att läsa ovanstående vers får vi veta att de andliga skyldigheterna för män och kvinnor i islam är detsamma. Så som kvinna är hennes rätt att komma in i paradiset genom att tro på Allah och göra goda gärningar. Låt oss nu titta på kvinnornas ekonomiska rättigheter i islam. I islam är en kvinna ekonomiskt säker. Inom hennes äktenskap är det faderns och hennes brors ansvar att ta hand om henne.
Efter hennes äktenskap är det hennes make och hennes sons ansvar att ta hand om henne. I Suranisa kapitel nummer 4, vers nummer 34 nämns det. Män är kvinnans vaktmästare och det är deras ansvar att stödja dem ekonomiskt. Vidare Suranisa kapitel nummer 4 vers nummer 4. Säger: ge de kvinnor du ska gifta dig med, en medgift som en gåva. Under äktenskapet kommer bruden att få en gåva i form av pengar eller innehav från brudgummen. Namnet på denna gåva som ges av brudgummen kallas mar. Dessutom får en kvinna ärva i islam. Dess detaljer nämns i Suranisa kapitel nummer 4 vers nummer 11 och 12. Och kvinnor behöver inte spendera sin del av ärvt välstånd eller de pengar de tjänar på familjen. Eftersom det är männens ansvar att ta hand om dem ekonomiskt. Därför är kvinnorna i islam ekonomiskt säkra. Det finns också vissa regler som kvinnor bör följa om de vill tjäna pengar genom att arbeta. Men det är ett annat ämne. Så som kvinna är det hennes rätt att få ekonomiskt stöd av mannen. Låt oss nu titta på kvinnornas sociala rättigheter i islam. Jag har vidare delat kvinnors sociala rättigheter i islam i 4 underkategorier. 1. Dotterns rättigheter i islam. 2. Hustruns rättigheter i islam. 3. Moderns rättigheter i islam, och 4. Systerns rättigheter i islam. Först tittar vi på dotterns rättigheter i islam. Suran al kapitel nummer 16, vers nummer 58 och 59 säger: de som tror att ett kvinnligt barns födelse är en skam, eller de som tror att döda henne, deras dom är ond. Det finns en autentisk hadith i Sunan ibn Majah hadith nummer 3670. Där sade profeten Muhammad: varje man som höjer 2 döttrar med kärlek och tillgivenhet, ska komma in i paradiset. Så som dottern är hennes rätt att uppfostras med god vård och tillgivenhet av sina föräldrar. Nu ska vi undersöka kvinnans rättigheter i islam. Suranisa kapitel nummer 4 vers nummer 21 säger: äktenskap är ett heligt avtal mellan mannen och hustrun. Och enligt Suranisa kapitel nummer 4 vers nummer 19. Brudens tillstånd är obligatoriskt för äktenskapet. Dessutom säger Suranisa kapitel 4 vers nummer 19. Behandla din fru med vänlighet även om du ogillar henne. Så som hustru är hennes rätt att behandlas som en lika livspartner av sin man. Låt oss nu titta på moderns rättigheter i islam. Sura Isra kapitel nummer 17 vers nummer 23 säger: säg inte ens uff till dina föräldrar. Vidare, i Sura Anam kapitel nummer 6 vers nummer 151 säger: var snäll mot dina föräldrar. Det finns en autentisk hadith i Jihads bok hadith nummer 3106.
Där har profeten Muhammed sagt, paradiset ligger under din mors fötter. Så eftersom mamman har sin rätt att behandlas med mer kärlek och medkänsla av sina barn. Låt oss nu titta på en systers rättigheter i islam. Sura Tawba kapitel nummer 9 vers nummer 71 säger: De troende män och kvinnor är anhängare för varandra. De borde uppmuntra varandra att göra goda gärningar, betala zakat, fasta och lyda Allah och hans budbärare. Och de bör också uppmuntra varandra att förbjuda det onda. Det betyder att även om de troende män och kvinnor inte är släkt med varandra borde de socialt stödja varandra som en bror och syster. Så som syster är det hennes rätt att få socialt stöd av sin bror. Låt oss nu diskutera kvinnors utbildningsrättigheter i islam. Den första vägledning som Allah avslöjade för hela mänskligheten i Koranen handlade inte om salah eller välgörenhet eller fasta. Men det handlade om ikra. Ikra betyder att läsa, att förkunna, att upprepa. Koranen säger detta i Sura Ikra kapitel nummer 96, vers nummer 1. Så första vägledning som Allah gav i Koranen var att läsa. Det var avsett för både manliga och kvinnliga. Vidare säger en autentisk hadith från Ibn Majah hadith nummer 224. Det är obligatoriskt för varje muslimsk man eller kvinna att få utbildning. Och om vi läser Sahih Bukhari lär vi oss att profeten Muhammed ägde särskild tid åt att endast utbilda kvinnorna. Han skickade också sahabas för att särskilt utbilda kvinnorna. På grund av detta, även under okunnighetens dagar, finns det flera exempel på stora kvinnor som var forskare. Det bästa exemplet är Aisha bint Abi Bakr. Hon har undervisat mer än 88 olika forskare och mer än 2210 hadiths berättas om hennes myndighet. Ett annat exempel är Salma, som ansågs vara den mest intellektuella kvinnan och lärda kvinnan. Ett annat exempel är Fatima bint Qais, som ansågs vara en mycket kunnig kvinna. Ett annat exempel är Shafia, som ansågs vara den mest intellektuella kvinnan. Ett annat exempel är Sulaim, som ansågs vara en auktoritet och som en intelligent kvinna. Ett annat exempel är Syeda Nafisa, som undervisade många forskare inklusive Imam Shafi. Ett annat exempel är Aisha bint Sa'd ibn Abi Waqqas, som undervisade många forskare inklusive Imam Malik. På den tiden utbildades människor sällan. Men ändå i islam såg vi flera exempel på kvinnor som var stora forskare. Så som kvinnor är det hennes rätt att få utbildning av sina föräldrar, bröder eller vårdnadshavare. Låt oss nu diskutera kvinnornas juridiska rättigheter i islam. I islam är lagligt män och kvinnor lika. Enligt jämställdhetslagen som kallas Qisas, som nämns i Sura Bakara, kapitel nummer 2, vers 178 och 179, säger: Straff är samma för dem båda för samma brott.
Till exempel om en man dödar en kvinna döms den mannen till döden, och om en kvinna dödar en man döms den kvinnan till döden. Vidare, Sura Maida kapitel nummer 5 vers nummer 38 dagar. Om en tjuv har bevisats skyldig, oavsett om det är en man eller kvinna, ska deras hand vara avskurna. Vidare säger Sura Nur kapitel nummer 24 vers nummer 2, om en otuktare har visat sig vara skyldig, oavsett om det är en man eller en kvinna, ska de få 100 piskor som straff. Vidare indikerar Sura Bakara kapitel 2 vers nummer 282. Kvinnor har rätt att vara vittne. Vidare säger Sura Nur kapitel nummer 24 vers nummer 4. Om någon gör en anklagelse mot en kvinnas kyskhet och blygsamhet och inte ger 4 vittnen, ge dem 80 piskor som straff. Så här skyddar islam en kvinnas värdighet lagligt. Så som kvinnor är hennes rätt att bli värdig och behandlas lika av lagen. Låt oss nu diskutera kvinnornas politiska rättigheter i islam. För att förklara kvinnors politiska auktoritet i islam berättar jag om en händelse som hände under regimen för Umar, som var islams andra kalifat. Det nämns i Musannaf Abd al-Razak 10420. Under en diskussion om Mar i Masjiden. Umar bad kvinnorna att inte kräva Mar i mycket stor mängd av männen för äktenskap. Vid den tiden motsatte sig en dam från sista raden i Masjiden detta. Och hon hänvisade till Sura Nisa kapitel nummer 4 vers nummer 20. Och hon frågade, när Allah inte har lagt en övre gräns för Mar, varför skulle Umar be dem att placera en övre gräns? Efter att ha hört detta gick Umar, islams andra kalifat, överens om vad han sa var fel och drog omedelbart tillbaka sitt uttalande. Från ovanstående exempel kan vi se att en vanlig kvinna från den sista raden i Masjiden motsatte sig brott mot konstitutionen, och det erkändes omedelbart. Så som kvinnor är det hennes rätt att presentera sin åsikt för linjalen. Hittills har vi sett alla kategorier angående kvinnors rättigheter i islam från de autentiska källorna. Ovanstående diskussion var en kort förklaring om kvinnors rättigheter i islam. Nu skulle du ha insett att kvinnor i islam har många privilegier. Eftersom män och kvinnor är olika fysiologiskt, psykologiskt, biologiskt och fysiskt. Baserat på dessa skillnader har Allah fastställt skyldigheter för dem. Vissa uppgifter är identiska, vissa uppgifter är inte identiska. I vissa arbetsuppgifter har män mer fördel, i andra har kvinnor mer fördel. Därför ger Allah samma skyldigheter och olika skyldigheter gentemot män och kvinnor beroende på deras likhet och skillnader. Så att de kan leva tillsammans i harmoni och fred. Det är anledningen om du analyserar kvinnors rättigheter i islam baserat på Koranen och äkta hadith.
Du kommer logiskt att komma överens om att kvinnorna i islam de är skyddade och att de inte är underkastade. Må Allahs fred och barmhärtighet vara över alla de personer jag nämnde ovan. All beröm tillhör Allah som är Herren över alla världar.